Contre les mauvaises odeurs du capitalisme. Jag tror jag kör. Nej, men den här gången känns det helt annorlunda. Gör han. Ja, vi träffades på internet. Vi tänker precis likadant. Nej, jag har ingen aning om hur han ser ut. Men jag har på att ladda ner en bild från hans hemsida. Det är tid det tar. Gud, ska du se hans ögon? Ja, vi ska ses ikväll. Typ nu? Han ser ut som en jättesnygg Kevin Costner. Jag ringer imorgon och berättar allt. Okej, hej. Baumwollschlips mit Lycra sein. Some drink it because they're responsible.